God morgon! Nu är klockan 6:30 på morgonen, eller 6:35 till och med. Och jag är på Sundsvalls golfklubb och ska slå ut 07:00. Jag tror jag är själv i bollen, vilket ja, i och med att jag tänkt filma så är inte det någon nackdel. Fast det skulle ju vara kul med någon i sällskap, så vi får se. Jag har inte kollat sen jag somnade ifall hur det ser ut. Det kan hända att det dyker upp någon. Men det viktigaste idag, jag ska försöka gå under 90. Och jag har aldrig varit under 90 hela mitt liv. Jag började spela golf för mindre än ett år sedan. Jag tog grönt kort i juli 2020. Jag har gjort en runda. Jag filmade den, men det regnade och det blev inga bra bilder. Och det gick väl sådär. Jag fick nollat hål och en trippel och ett par dubbelbogey. Jag gjorde dock en jävligt snygg birdie på 17 då. Så ja, jag tror 4 eller 5 par. Slutade på 98 på grund av att jag var lite svajig sådär. Det var spon som inte funkade som ställde till det. Det var den som gick sämst. Men idag ska det inte nollas några hål. Det är bättre väder. Det är sommarvarmt. Så jag ska verkligen försöka gå på 90 eller under. Jag vet att jag kan. Men jag får ju kämpa såklart. Det gäller ju att puttningen sitter, men den har varit stabil. Den var till och med okej min första halvsäsong som det blev i fjol. Den är jag inte orolig för. Driven börjar jag få till. Alltså planen är att sätta 2 av 3, 3 av 4 drivar ska fan vara i spel. Runt 200 meter, gärna lite till också. Känns ganska stabilt på det. Jag ska värma upp ett range nu, sen så får vi se hur det går. Det syns vi. Men jag kommer mellan träden. Lågt slag. Det är inte som planerat där. Klart man har lite flyt.
Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tillgardin. 10-15 för kort. Du har 170 meter till flagg. Till grin. Sol och blomdoft i melodin. Jag ville sjunga om Katarina. Till träklangsflöjter och allt sin bal. Men vindens toner blev sommarsånger. Jag bara lyssnar i Björklövs sång. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Jag ska skriva en sommarvisa. Två boogies i inledningen. Ja, man är med i matchen. Man får, tror jag, får två poäng för boogie på den här tre till och med. Då spelar vi den här som par tre. Inte helt nöjd där, men jag kan ju putta i alla fall. Inledningen. Lite högt, eller vad säger, lite lågt, det blev lite nedslag. Vilken ruggigt hög bollbana. Nu blir det järnklubba. Det var dumt. Orutin. Den där är jag nöjd. Den där var
bra för tjockrum. Kan jag slå sådana här järn, då kommer det här kunna gå ner mot 90. Där 60 graders wedgen, det är faktiskt en av mina absolut säkraste klubbor, och det där var inte så bra. Bogeyfoot. Femman här, men, eller par, första par femman, det är där. Kan jag fortsätta så där, då kommer det här att gå bra. Lyckas med 200 plus. Hål är 460 den här par, eller 468 den här par femman. Och jag har 50 meter till 150 pinnen, så att det blev en bra drive. Jag klarar vattnet precis. Nu ska vi bara se, spon får en chans till. Jag är ju gruvligt osäker med den klubban. Jag kan slå slag på 200 meter med den. Och jag toppar ju alldeles för ofta. Men det blir inte bättre lägen så här att slå en till. Jag måste ju testa. Jag har 200 fram till grej. Skärp den enke. Hela sämre när jag filmar den saken är klar. Det var alltid bättre med kameran då. Slagna par 5. Och nu ligger jag ju jättefint till att spela in på green på tredje slagen då, så att det blir väl, för att vara ett skitslag så får det väl gå, men jag tror fan mig inte det blir någon mer sponslag idag. Jag har dåligt självförtroende. Jag är ju 20 meter från green till vänster. Fan!
en riktig parfötta var fin. Den var bara lite lös. Förra året. En sjömans brud ska blåklädd gå. Vi år i år ej att hon ska likna början blå. En sjömans största nöje är Rior i åre att hålla vackra flickor kär. Hålla så fötten, men det föll ingenting. Ja, precis kan jag gå till. Våg i fötta. Sex raka boogies. Jag är stabil i alla fall. Det får man ge mig då. Stabilt medioker. Ja, det där duger. Jag har gjort boogie, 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 boogie.
när den är så ondast känns det. Nej, ondare kan det vara, men... Åh, oh, onödigt. Jag trodde jag skulle kunna göra fan bör det här när jag såg pitchen in på andra slaget. Och trodde ju att jag låg kvar på green, men i helvete, fan. Ja. Det var inte bra, men det gick rakt i alla fall. För fekt, men man är rädd att det ska bli tunt, att man inte kommer ner med sulan och drar över hela grinen, så ja, det duger. Jag har ju parputt i alla fall, rätt långt. Man, det där var kul att få göra. Fan vad självförtroendet stiger när man får sätta en sån här putt. Uppför, lite ondulerat. 10 meter ungefär, 10-11. Men det var inte riktigt meningen att gå så där tufft och dra runt, nästan hocka runt så det skrökes i hålet. Men slaget blev helt perfekt, men det var inte riktigt meningen. Jag hade tänkt gå, jag sitter ju på ett pall på, till höger om bunken och skulle gå. Men den drå jag brukar dra så hade jag tänkt landa mitt framför bunken, men nu blev det ännu bättre. Dock inte helt med flit, eller inte med flit alls. Rulla upp på fårgrill. Och birdie putt. Blir det i alla fall. You and I, we're just passing through.
fötter. Alltså linjen kändes bra där efteråt. Det var tråkigt att den där inte fick gå.